var svært populær. Ernst Ragnar Johansson, eller Ernst Rolf som han kallet seg. Og de to samarbeidde mye. De kom nok litt på kant med hverandre etter hvert, men en lang stund spilte Jularbo sammen med Ernst Rolf på plate, både på Rolfs eget selskap og i andre sammenhenger. Her skal vi høre Jularbo på trekspill og Ernst Rolf på sin sedvanlige måte synge en som var svært populær i tid, Riala-jassen av Helge Lindberg og Fritz Gustav. Ut i Stockholm kan man nog ha glatt minsan, och med sång och dans man får så kallad stimulans. Man blir i extas så snart en Karlsson tas, för då har stockholman kalas. Och slagverk och cymbal, nu hörs på var lokal, när mellan borden man håller bal. När man har fått en halv, så man med knäna skalv, man dansar som en liten nyfödd kalv. Men är det riala, ja hem är riala, det har vi annars längre menar jag. Och flickor svänger kjol, det toner från fiol, i riala och lyser liksom själva sol. Jag har hört Forssell och på hans hovkapell, men jag tycker ej att det är någonting för mig. Ska det vara musik så ska den vara lika skön som min som är antik. Herr PB förstår det toner som nu går, ur min fiol om han dem höra får. Blott Wagner och Chopin kan dallra på en sträng, men jag gnolar gladligt min refräng. Att hem är riala, ja hem är riala, där vet man nog tonerna ska vara. Och stråkarna det dras på kvintar och på bas, i riala så flickorna blir i extas. Om en pojk från stan ska ge en hand på kran, måste han förut ha gått i Weimarksinstitut. Sånt det kostar peng om man vill se hans däng, och när han segrar på poäng. Men akter är för chitt, vi tampas mera fritt i riala när vi får akvevitt. Och friska tag den finns kvar hos svenska män. Om inte du tror det så kom min vän. Kom hem till riala, ja hem till riala, där vet man nog hur smått den ska vara. Där har vi ingen ring, men det gör ingenting. I riala kan ändå du få vänstersving. Och de flickorna som man ser i en stad, de är uscha mig, precis är någonting för mig. De har kortklippt hår och deras kjol den går ju inte ens till knät i år. De röker cigarett och sportar har jag sett, och målar sig bara rött och violett. Och när de väl ser gift så går de ut på vift, men någon annan det går i ett skift. Men hem är riala, ja hem är riala, där finns det sådana flickor jag vill ha. Och vill du ha en vän som älskar dig igen, i riala det kan du säkert finna den. Och en kyss vill jag i av en stadsdös ha, jag tar för en drink än jag tar mot en kyss med smink. Och fast jag nog sett hur hon med ögon gett, så har det inga kval berätt. Ty de har usch och fusch, ju ögon utav törs, och upp på kinden något de kallar mörs. Och vad de lovar mig, ja det kan de lova dig, ty de kan aldrig någonsin säga nej. Men hem är riala, ja hem är riala, där vet man nog hur kyssarna ska vara. Ska jag en flicka ha, så måste hon allt vara, från riala till sådana flickor älskar jag. Ja, det var bare så vidt han kom helt opp der, den gode Ernst Rolf i Riala-jassen. Og langt baki der sto altså Karl Jularbo og spillet trekspill. Og sammen med Ernst Rolf så spilte Karl Jularbo faktisk inn en god del moderne musikk også. Hele 31 One Step og 26 Foxtrot spilte han inn en Karl Jularbo. Men han påstod hardnakka at han likte det ikke. Så vi får truen på det. Det var tross alt gammeldansen som var hans gebet. Men han spilte inn også Ernst Rolfs kanskje aller mest populære melodi. Han hadde jo så mange, så det er vanskelig å si. Men fra Frisco til Kapp kommer her med Karl Jularbo. Thank you.
frisk og til kapp i ekte god jularbo-valsetakt som bare han kunne få til. Og han som leika seg med klarinett i både bass og langt oppi, det var den gode svensken med italiensk navn, Giaconelli, som var fast studiomusiker med Carl Jularbo i 50-årene. Jularbo han hadde med seg mange å spille i studio, og det var aldri det, noe fast besetning egentlig. Og det var i hvert fall ikke snakk om å øve noe særlig. Kunne du ikke stoffet fra før, så var det lite sjans å få med Jularbo på å øve. Han kjørte det rett inn og var ikke så veldig nøye alltid med at det var helt rett alt heller. Det er det flere eksempel på. Han var utrolig populær, han Carl Jularbo. Han var med på det mest populære av alt, nemlig en innspilling av melodien Flottarkjærlek i 50-årene. Med Gösta Snoddas Norgren, det er Sveriges mest solgte plate vi nå skal høre. Jularbo på trekspill, men først og fremst Snoddas selv. Med flotta kjærlek av Hålin. Jag var ung en gång för länge sen, en flottare med färg. Alla jenter var som vaxet i min famn. I alla torp, i alla byar hade jag en liten vän. Ifrån Norderås till skiljet ner vid berg. Hadderian, haddera, hadderian, haddera. Ifrån Norderås till skiljet ner vid berg. Jag har spelat på mitt handklaver för flottare vid ån. Jag har spelat för små kullorna på näs. Jag har dansat över forsarna med älvor och med rån. Medan daggen gått till ro på ängens gräs. Hadderian, haddera, hadderian, haddera. Medan daggen gått till ro på ängens gräs. Jag har spelat sommarnätterna till dans vid Rimo bro. Jag har dansat med den vackra Majenås. Jag har svurit blonda Anna, evig kärlek, evig tro. Medan lägerelden falnat in vid ås. Hadderian, haddera, hadderian, haddera. Medan lägerelden falnat in vid ås. Jag har spelat för det kära där som norrfens flammor gå. Över sätrarna vid Östervåla fjäll. Jag har slumrat i min farkost där som vildmark sulsa slå. Medan stjärnorna går svart på himlens fäll. Hadderian, haddera, hadderian, haddera. Medan stjärnorna går svart på himlens fäll. Jag ska spela på mitt välja spel så länge jag finns till. I min koja in vid Reka forsens fall. Jag ska drömma, jag ska älska, jag ska sjunga om jag vill. Medan månen över moarna går vall. Hadderian, haddera, hadderian, haddera. Medan månen över moarna går vall. Flottar kärlek med Snoddas Norgren och med Carl Jularbo på trekspill. En otroligt populär inspelning. Evert Taube kom också tidigt in på Carl Jularbos repertoar. Men ska vara klar över att Carl Jularbo han hade verkligen nase för det populära. Han hade sans för det och var ju självklart intresserad av att sälja plater och Evert Taube sina valser speciellt är ju rättligt gode dansmelodier. Vi ska höra två av valsene til Evert Taube spilt av Carl Jularbo. Først Eldarevalsen, og så selvsagt Kalle Skjevens vals. Thank you.
Vesthåb i Karl Jularbos versjon. Vi skal komme ihåg at Karl Jularbo han kunne ikke en eneste note. Han fleipet ofte med at han kunne det, men det var bare bløff. Og dermed så måtte han lære alt dette etter øret, og han hadde en fantastisk evne til å lære nye melodier, helt til han var svært gammel. Nå skal vi høre en schottis eller reinlender som er blitt standard blant trekkspillere. En komposisjon av Erik Uppström som heter Til dans med Karlstad tøsere, og her er innspilling fra 1952 med Karl Jularbo. Til dans med Karlstad-tøsere, schottisen som i høgste grad har blitt standardrepertoar mellom trekkspillere både i Norge og Sverige. Jularbo likte altså godt valsa. Over halvparten av de omlag 1600 innspillinger han gjorde på plate var valsa, men deretter kom Hambo med over 200 innspillinger. Og jeg vil tippe at den mest kjente og mest populære av alle Hamboen han har spilt inn, den er den som skal komme nå, Horgalåten fra Hanebo. Thank you.
dette var altså en tradisjonell melodi som Judabo fikk med seg. Horgalåten begynner vi å kalle mest av alt. Nå skal vi høre en komposisjon av Rune Werner, Torparskjottis. Skjottis av Rune Werner. Skal ikke denne mannen snart spille drømmen om Elin og livet til Finnskogene og alt dette som Julabo ikke har komponert? Jo, det skal han. Neste program skal vi innom alt dette. Men det skal bli vals til slutt i dag. En vals som kanskje mange vil huske i Einar Roses drakt med en artig tekst til. Men da Karla Julabo spilte den inn, så var det Fiskarvals fra Bohuslen.
Og programmet om gramofonkongen Carl Jularbo var ved Arild Hoksnes.